sig. Han bara bestämde att han skulle... Hade du... Han bestämde hade att han skulle börja fighta mig. Jag satte varje yxa. Jag menar alltså om du hade slå på någon från yxan så är det... Flasha vadå? Fuck my life. Hey dude, I'm kind of a big deal. So retarded. Han flashar. Men du vill spela, jag såg du. Han har ingen TP heller. What is this? Där har honom med. Åh! Oh.